Nu har MJ-inspektionen tagit sig faktiskt ända ner till Växjö. För här är ett gigantiskt arrangemang just den här dagen. Det är Dream Track som går av stapeln. Och nu tänkte jag att vi skulle få lite mer information om vad det här Dream Track egentligen innebär. Jag heter Stefan Fjällmark och är planeringsansvarig för banan här nere som du ser i bakgrunden. Okej, vad är det här? Jag var ju faktiskt och hälsade på Svenska Sommarmoduler på Tekniska Museet i julas. Vad skiljer sig det här upplägget från deras? Ja, man kan väl säga det att det här är väldigt betydligt bredare arrangemang. Vi välkomnar ju alla som vill komma hit och köra tåg. Alla som kommer med moduler eller utan moduler. Som du har sett här nere så är det ju en kombinerad bana. Vi har ju både 3R, 2R och H0E smalspår på den här modulanläggningen. Så det är en salig blandning. Och vagnarna och trafiken går på tvärs av 2R och 3R. Så vi har, kan man säga, öppnat upp för alla. Och det är första gången faktiskt som vi har en så pass stort deltagande från 3R-sidan på Dream Track. Det har ju varit tidigare också, men i år så har vi slått alla rekord. Ja, vad kul. Du, om man skulle fråga så trivialt, hur lång körsträcka ungefär är det här? Ja, det hade jag koll på. Det är så ungefär 250 meter att köra från, om man ska köra varje sträcka och mäta dem, så är det ungefär 250 meter. Varav rätt mycket dubbelspår faktiskt. Ja. Du, det tar väl bra lång tid att sätta upp hela det här arrangemanget? Ja, förberedelserna är ju ganska långa. Vi har ju lagt ner kanske 2-3 veckors heltidsplaneringsarbete för att rita banan och göra trafiken som ska köras här när vi kör trafikspel. Och sen så kan man säga att vi har hållit på sedan igår, torsdag. Börjar modulerna komma hit klockan 14. Och banan var väl uppe vid midnatt, men den var inte körbar fullt ut förrän idag på förmiddagen. Ja, i Dream Track så har vi ju så att vi kör själva på fredag och söndag. Och på lördag har vi öppet hus mellan 10 och 16 och då släpper vi hit allmänheten och då kör vi lite annorlunda upplägg också. Då kör vi mest för att visa upp tåg och vara tillgängliga för att diskutera med gästerna som kommer. Och på lördag kväll så har vi någonting som heter frikörning och då är det egentligen så att då kör vi själva, men vi kör med de tågen som vi har med oss som vi kanske inte använder i trafikspelet. Och trafikspel, då har ni alltså en tidtabell? Ja, vi har en tidtabell som omfattar 150 tåg. Oj. Men vi har lite personalbrist så vi har varit tvungna att ställa in lite trafik. Men det är roligare att alla får vara med och köra än att folk får sitta och vänta så länge på att det blir deras tur. Så att jag väljer att göra många tåg och hellre skär ner lite när det blir personalbrist. Hur länge har ni hållit på med sån här Dream Track? Ja, jag tror att vi startade i Habo 2010 tror jag. Och har vi samlat på oss all historik som vi har hittat om Dream Track sedan det startade på vår hemsida. Och den heter dream-track.se. Och där är bland annat historiken, men också lite grann hur det går till på sådana här träffar och hur man anmäler sig och vad som krävs av deltagare och så vidare. Så alla som är intresserade kan ju gå in och börja titta det och låta sig inspireras och fundera på vad med nästa gång. Och så har ni en marknad också, eller hur? Ja, här kommer ett antal olika hobbyföretag och utställare hit och de är en del är ju redan på plats, men det är framförallt imorgon då när publiken kommer så ska det vara försäljning och marknad och utställningar här. Då samlas vi igen och drar igång trafikspelet. Vi har lite grejer vi ska fixa. Det är något lok som saknas. Det finns inte. Jag har haft två killar som har gått runt och inspekterat att alla lok ska finnas där de finns. Och då saknar vi ett lok. Så nu ska vi leta upp var det är. Eller så får vi fixa lite ett nytt. Och så kör vi lite fortare nästa gång. Så ska klockan gå fortare nästa gång, ja. Vi startar på 5 gånger tid. Och så vrider vi upp till 6 gånger tid kanske vid klockan 12 eller någonting sånt där. Är det fortfarande några frågor kring tjänstgöring och detta? Läs noga, var det någon som sa. GT23 var lite konstigt. Okej.